ska vi prata om absolutbelopp. Och vad är det för någonting då? Ja, absolutbelopp kan man exempelvis se som att det är längden av en vektor. Vi kan ta det som exempel. Här är en vektor. Absolutbeloppet av vektorn u, det skriver vi då som på följande sätt. Så att de här lodräta strecken betyder absolutbeloppet. Och det är alltså längden på den här vektorn, och det gör då att vi mäter hur lång den här vektorn är. Och då ser vi att den är ju då 3 centimeter. Säg att vi tar och skapar en till vektor som är en motsatt vektor, det vill säga precis samma storlek men motsatt riktning. Den kan vi rita här. Och eftersom den är motsatt riktning så väljer vi att kalla det här för negativa vektorn nu. Och vi vill veta storleken på den här, det vill säga längden av vektorn negativt u. Och det innebär att vi ska ta absolutbeloppet av vektorn. Och i det här fallet absolutbeloppet anger längden på den. Och det vet vi redan att den är precis lika lång som den andra. Den är 3 centimeter. Så här har vi ett exempel på absolutbelopp. Det vill säga längden av en vektor. Oavsett vilken riktning den har så har den samma längd. Och då kan vi dra slutsatsen att absolutbeloppet av ett tal är alltid positivt. Eftersom vi kan se absolutbeloppet som en längd. Och en längd är alltid positiv. Så det innebär att om vi har ett tal x och tar absolutbelopp av det, då kommer det alltid att vara större eller lika med 0. Eftersom absolutbeloppet av 0, det är 0. Så vad händer då om vi har ett tal som är större eller lika med 0? Ja, tar vi absolutbeloppet av det talet så är det lika med talet vi hade från början. Då kan vi ta ett exempel på. Om vi tar talet 5, eftersom det är ju större än 0. Vad är absolutbeloppet av det talet då? Jo, då skriver absolutbeloppet av det talet är ju då, som vi ser här, vilket vi hade från början. Och det var ju 5. Så absolutbeloppet av 5 är 5. Men om vi då har ett tal som är mindre än 0. Ja, då är absolutbeloppet av det talet med omvänt tecken. Det vill säga, om i det här fallet har talet negativ 5, eftersom det är ju mindre än 0. Vad är absolutbeloppet av negativ 5? Ja, det ser vi här. Absolutbeloppet av ett tal som är negativt, det är då med omvänt tecken. Eftersom vi får negativt x här. Har vi redan ett negativt tal och ska ta negativt av det, då blir det positivt. Det innebär att vi har alltså omvänt tecken. Och då blir det 5. Så vi ser att absolutbeloppet av ett negativt tal blir positivt. För det vet vi ju från början. Absolutbeloppet av ett tal är alltid positivt. Och det innebär då att det byter bara tecken från negativt tecken till positivt tecken. Och det här kan man ju då se även i en så kallad tallinje. Där vi har 5 och negativt 5. Vad absolutbeloppet av de här två talen anger då hur långt ifrån nollan de ligger. Och det innebär att om vi mäter hur långt positivt 5 ligger från nollan. I det här fallet är det då 2,5 centimeter. Och så mäter vi hur långt ifrån negativt 5 ligger från nollan. Så ligger den också 2,5 centimeter. Så de ligger lika långt ifrån men på varsin sida. Vi ska nu ta några exempel på hur man kan räkna med absolutbelopp. Och till det behöver vi ett par tal. Vi låter A vara 4 och B vara negativt 3. Och det vi ska göra nu är att vi ska ta ut summan mellan absolutbeloppet av A och absolutbeloppet av B.
Det innebär att vi tar våra tal A, det är 4, ska vi ta absolutbeloppet av och addera med B som vi har tagit absolutbeloppet av. Och då måste vi ta reda på vad är absolutbeloppet av 4? Ja, det vet vi att det är 4. Ska adderas med vad är absolutbeloppet av negativt 3? Ja, det är ju 3. Eftersom man har ett negativt tal så gör att man byter tecken. När man tar absolutbeloppet, för ett absolutbelopp av ett tal alltid är positivt. 4 delat med 3, det är 7. Så summan av de här två absolutbeloppen blir alltså 7. Är det då någon skillnad om jag tar och först summerar de här talen och sen tar absolutbeloppet på det? Ja, det kan vi kolla. Då tar vi A som är 4 adderat med B som är negativt 3 och så ska vi ta absolutbeloppet på det. Då får vi först räkna ut den här summan. 4 delat med negativt 3, ja, det blir 1 och absolutbeloppet av 1, ja, det är 1. Nu ser vi att det är en skillnad att ta summan av absolutbeloppen eller att ta först ut summan och sen ta absolutbeloppet av den summan. För nu blir det 7 respektive 1. Vi ska ta ett annat exempel nu. För nu ska vi lösa ekvationer som innehåller absolutbelopp. Så här har vi absolutbeloppet av x subtraherat med 2. Det är lika med 5. Men vad innebär det då? Jo, eftersom vi tar absolutbeloppet av vänsterledet här så innebär det att högerledet kan vara två olika möjligheter. Antingen så kan det här vara ett positivt tal. För om vi tar absolutbeloppet av vänsterledet nu, ja, då måste jag även ta absolutbeloppet av högerledet. Båda är ju då positiva. Eller så kan vi ha att högerledet är negativt. Får vi ta absolutbeloppet av båda leden, ja, vänsterledet blir samma här och så absolutbeloppet av negativ 5, ja, det är positiv 5. Så vi har alltså 2 stycken ekvationer vi måste lösa och då gör vi det. Här får vi då att vi adderar med 2 på båda sidorna, får x lika med 7. Och här adderar vi också 2 på båda sidorna. Så får vi negativ 5 adderat med 2, ja, det är negativ 3. Och för säkerhets skull kan vi kontrollera att det stämmer. Då tar vi vårt värde på x, sätter in det här. Och då får vi att det är 7 subtraherat med 2, absolutbelopp av det. 7 subtraherat med 2, det blir 5. Absolutbeloppet av 5 är 5 och det stämmer ju. Och då gör vi samma sak med den här lösningen. Vi kontrollerar den. Tar vårt värde på x som är negativ 3. Ska subtraheras med 2. Absolutbelopp av det. Och så räknar vi ut det. Tar den här differensen blir negativ 5. Absolutbelopp av negativ 5 blir positiv 5. Och det ser vi att av där. Så ser vi att vi har 2 stycken lösningar. Och vi har nu även kontrollerat att båda stämmer. Absolutbelopp kan även vara användbart när man har kvadratrötter. Och då finns det vissa regler för kvadratrötter. Så om x är ett reellt tal så gäller då följande. Om vi har våra tal i kvadrat och sen tar vi roten ur så innebär det att vi kommer få absolutbeloppet av våra tal. Skulle vi ha tvärtom, det vill säga att vi först tar roten ur våra tal och sen tar vi det i kvadrat. Ja, då kommer vi få det tal vi hade från början. Så det finns alltså en skillnad mellan om man först kvadrerar sitt tal och sen tar roten ur eller om man först tar roten ur och sen kvadrerar. Och det ska vi då se ett exempel på. Och då låter vi x vara negativ 3. Och vi ska först kolla vad händer om vi först kvadrerar och sen tar roten ur. Ja, då gör vi det. Vi tar negativ 3, vi kvadrerar det och så tar vi roten ur. Och det säger att vi ska få absolutbeloppet av våra tal. Absolutbeloppet av negativ 3. Och det vet vi är ju positiv 3. Så det vet vi att tar vi våra tal i kvadrat och sen roten ur så blir det positiv 3. Vad händer då om vi först tar roten ur och sen kvadrerar vi det? Ja, då säger ju
den här regeln att vi kommer få det tal vi hade från början. Det vill säga x kommer vara negativt 3. Och då ser vi att det är skillnad här. Det här är positivt och det här är negativt.